Jag började här på Länsberg för 15 år sedan. Jag kommer ihåg känslan när jag gick dit första gången, så gick jag förbi det här stora polishuset. Så tänkte jag tanken så här, undrar om de verkligen håller på med en laglig verksamhet. Sälja linser på nätet, får man verkligen göra det? Det var inte så jättemycket att göra min första dag, men det gick jättesnabbt och vi låg ungefär då på 20 beställningar om dagen. Idag, 15 år senare, har vi ju hjälpt över 1 miljon människor till bättre syn. Det är faktiskt helt fantastiskt om man tänker efter. Jag hittade Länsberg genom att jag tyckte väl att optikersystemet, eller man ska säga, var ganska förlegat när det gällde just linser. Jag var ute och googlade. Jag tyckte att det tog lite lång tid hos min optiker med linser, och då tänkte jag, nej, men jag testar och beställer på nätet. Och då kom Länsberg upp. Ja, jag tror faktiskt att första gången var då nog på nätet, tror jag. Jag jobbar ju mycket med PC och datorer och sådär, så att det var nog på den vägen att jag ville ha linser, och sen så sökte runt lite och hittade på igen. Jag tror att anledningen till att vi har så många fler kunder idag än då för 15 år sedan är att vi verkligen har fokuserat på kunden, och att det är jätteviktigt att göra kunden nöjd. I början hade vi inte så mycket pengar att lägga på marknadsföring, och då var det viktigt för oss att få kunder att tipsa sina vänner och familj om oss. Och det är ju faktiskt så att kunden är det viktigaste vi har. Utan dem är vi ingenting. Nu när vi fyller 15 år så ska vi söka upp våra allra tidigaste kunder och åka ut och besöka dem. Det som har gjort att jag stannat hos Länsberg är att det går väldigt snabbt med leverans. Jag är ganska sista minuten och jag vill ha mina linser på direkten, och ni är väldigt bra på det. Ja, att jag stannar hos kund hos Länsberg, det beror ju på att jag tycker att det fungerar väldigt smidigt. Det har varit så bra priser, snabba leveranser, inget krångel liksom. Utan det, har man beställt något så har det kommit, så att säga. Så att det var jättebra. Allting har funkat. Allt från att gå in på hemsidan, beställa och sen så till att få det att betala. Det har funkat klockrent. Hej Elisabeth! Hej! Jag kommer från Länsway. Oj! Jag får tacka för att du har varit kund hos oss innan länge. Men gud, tack snälla, vad gulligt. Nästan 15 år har det blivit. Är det så länge? Ja. Så tack så jättemycket, och här får du lite nya blommor också. Tack så jättemycket. Det här har du lite linser till. Nej men från gud, oss. Det är ju årsförbrukning. Ja. Vad gulliga du. Det är jättemycket. Vad kul att ses! Jättetrevligt! Det här har vi till dig, för du har varit en trogen kund i 15 år. Åh, vad snällt! Så vi får måste säga ett jättestort tack! Tack så jättemycket! Tack själva! Tackar! Varsågod! Vill ni komma in? Det stämmer. Ja, vad kul att se dig. Ja, hej. Vi kommer från Länsberg och vill tacka för alla dessa år du har beställt linser. Ja, grymt. Så lite presenter med Tack så mycket. Oj, blommar igen. Ja. Och tårta också. En tårta. Det bästa med Länsberg är att det alltid är tillförlitligt. Alltid snabba leveranser. Man kan alltid lita på. Det som är bra är väl, jag tycker
allmänt att man ringer och beställer sig trevlig personal och det går snabbt och smidigt och det är billigt. Det bästa med Lensway, ja, jag tycker att det, just att det, jag tycker att det funkar väldigt bra. Det, man kan ju en bra hemsida, gå in, det är enkelt att söka och så vidare, hitta på de grejer man ska ha.